i Gränna och det är snart dags för gig och vi kör på deras sommarkväll. Kommer bli fett, hoppas att det inte börjar regna bara. Annars kör vi. Aha, det var alltså en liten sen tradition helt enkelt. Det där stannar vi till.
eller drive-thru. Ja, men nu är det här på riktigt. Exakt, det känns mycket bättre. Spaket i släkten också, eller är det Isa som drog igång den verksamheten? Jag önskar att jag var the one and only, men min pappa är grupp och sjunga och spela alla violinstrument. Det kommer därifrån, tror jag. Ah, är han med någonstans? Här är det. Han sitter mitt framför oss här. Nämen! Vi har ju en tradition, vi har alla pappor som är med. Får ju komma upp på scen och göra ett nummer. Ja, men det är Gränna som passar på, det är inte ofta man får. Ja, det är för det. What I found you once before. Tack så mycket, Isa. I will wait. Wrap up the night. Yep. Super.